Hej, jag heter Amir och min åsikt är: våga förändra flyktingpolitiken. Ungefär 45 000 personer sökte asyl i Sverige 2013. 22 000 av dem fick asyl medan 11 000 fick avslag. 8 000 fick åka tillbaka till det land de kom först till. Alltså fick hälften uppehållstillstånd och resten avslag. Det är oacceptabelt att skicka tillbaka någon som bott i Sverige kanske ett år eller till och med längre. Under den långa perioden har hen lärt sig tala svenska och barnen till familjen har hunnit börja skolan, fått nya vänner och så vidare. En del har hunnit inleda ny relation och börjat knyta nya kontakter i det svenska samhället. Och så kommer ett brev en dag som säger att man måste åka tillbaka till sitt hemland där i krig och elände. Även om det inte är krig i dessa länder så riskerar man att bli fängslad och torterad bara för att man har en annan åsikt. Jag anser att Sverige måste våga släppa in invandrare till detta land. Våga satsa på dem. Vi kan inte sluta vara solidariska och hjälpa människor i nöd. De kommer kunna skaffa jobb, tjäna pengar, bara vi öppnar dörren. Och då kommer de betala tillbaka genom skatt. Vi kan stötta. Våga förändra flyktingpolitiken. Tack så mycket. Hej, jag heter Sissi och min åsikt handlar om kvinnors rättigheter. Än idag, 2014, finns det kvinnor i alla åldrar som behandlas orättvist, till skillnad från män. Det här med inkomst är ett typiskt exempel. En man och en kvinna som har samma utbildning, samma erfarenheter och kunskaper och som sedan arbetar inom samma yrkesgrupp får inte samma lön. Kvinnan tjänar oftast lägre än männen. Varför är det så? Jag anser att kvinnan ska ha samma lön eftersom det är hennes rättighet. Dessutom tjänar ju samhället på att alla har hög lön eftersom då får staten in mer i skatt. I vissa länder får kvinnor knappt chans till jobb. Även om kvinnor har rätt till jobb och utbildning här i Sverige betyder det inte att det är så över hela världen och det är inte okej. Kvinnor är inte mindre intelligenta än män. Kvinnor är kapabla och smarta precis som män. Därför anser jag att alla kvinnor över hela världen ska ha samma rättigheter till utbildning och jobb, precis som män. Och samma lön för lika arbete. Även din röst räknas. Du kan påverka och kämpa för jämställdhet i samhället. För alla kvinnor i hela världen. Våga tala, våga utmana. Tillsammans kan vi nå en förändring. Tack. Hej, jag heter Sally och min åsikt är inför dödsstraff i Sverige. Jag anser att vi har alldeles för slappa lagar här i Sverige. Det strängaste straffet är livstidsfängelse, men det är ingen garanti för att man bokstavligen tillbringar hela sitt liv i fängelse. Det tycker jag är fel. Vissa brott är så pass allvarliga att dessa brottslingar inte förtjänar att leva. Brottsoffren och de anhöriga kan i vissa fall aldrig återgå till ett normalt liv. För att dessa människor har förstört deras liv. Till exempel grova mord utfört av sinnessjuka människor och sexualbrott mot barn och pedofiler har våldtagit oskyldiga barn som sedan är förstörda för all framtid. Även om dödsstraff inte minskar brottsligheten anser jag att brottsoffren och anhöriga måste få upprättelse. Har man berövat någon eller flera livet och plågat oskyldiga individer så att deras liv är förstörda för all framtid förtjänar man inte att leva. Jag anser inte att man förtjänar en andra chans om man våldtagit barn, begått grova mord. Jag anser inte att man har rätt till vård. Jag anser inte att samhället har någon skyldighet att ta hand om dem i fängelse. Anders Breivik är ett tydligt exempel på sinnesrubbad person som berövade massor med unga människor livet. Deras anhöriga plågas av det varje dag medan han sitter i ett fängelse och får någon slags vård. Nej, så får det inte vara. Inför dödsstraff i Sverige och se till att livstid är livstid. Måste avskaffas på grund av sin extrema dödlighet och för att inte tala om hur kostsamma de är. Det finns cirka 58 000 kärnvapen i hela världen. Räkna med att det skulle ta cirka 16 000 kärnvapen att totalt förstöra vår planet. Men ändå fortsätter länder och regimer konstant att tillverka dessa oerhört farliga vapen. Inser du egentligen hur många kärnvapen som kan förstöra allt du älskar
och håll kärt, bara inom loppet av några millisekunder. För det första kan den livsfarliga radioaktiviteten som en atombombexplosion lämnar efter sig kvarstå under flera tiotals, om inte hundratals år. För det andra är kärnvapen gjorda av extremt radioaktiva ämnen som uranium som enkelt kan döda. De är även extremt dyra. Endast USA har spenderat 1,5 triljoner dollar på sitt kärnvapenprogram. Att bara strunta i det jag säger kan betyda din egen dödsdom. Om vi som människor inte tar ställning och ser till att få slut på detta, hur vill du att din framtid ska se ut? Hej, jag heter Josef. Josef, stå på svenska vapenexport. Visste du att varje år ligger världen 8000 miljarder kronor på militärrustning? För de pengarna skulle en bråkdel av världens yngre utrotas. Under de senaste 10 åren, alltså från 2003, lovade Sverige att de skulle hjälpa de fattiga länder. Men Sverige har inte hållit det de lovade, eftersom Sverige säljer vapen till de fattiga länder så de kan fortsätta kriga. Svensk vapenexport har ökat 3 gånger under de senaste 10 åren. Alltså Sverige har en dubbel moral. Jag ser vad vapen kan göra. Jag växte upp i Bagdad i Irak. Till sist vill jag uppmana er att läsa mer om svensk vapenexport och tänka noga innan ni röstar. Det finns partier som vill stoppa sin vapenexport, till exempel Miljöpartiet och Vänsterpartiet. Tro inte att du inte kan få påverka, för det kan du genom att rösta på rätt parti. Hej allihopa, mitt namn är Elinor och min åsikt är ja till bönutrop. Den 6 april 2013 fick vi i Sverige för första gången ha bönutrop i moskén i Fittja som ligger söder om Stockholm. När moskén byggs upp blir det folkstorm trots att det lever 500 000 muslimer i Sverige. Muslimer får byggnadslov i gråa och fula industriområden. Moskéer runt om i Sverige utsätts för grov skadegörelse. Exempel på det är moskén i Fittja som drabbades då ett tiotal grisfötter hittades i moskén. Detta är inte okej och det måste få ett slut. Men om alla hjälper till genom att våga påverka människors negativa inställning istället för sig på, kan vi få en förändring. Att höra bönutrop på fredagar är inte värre än att höra kyrkklockorna dån utför våra fönster varje söndagsmorgon. Med allas goda vilja kan vi besegra rasismen och tillåta bönutrop. Och min åsikt är att alla har rätt till en egen stil. Vi människor tänker mycket på utseende och vi är väldigt medvetna om hur man ska se ut och vad man anser är den rätta stilen. Så fort vi hör ordet stil tänker vi på mode, kläder och musik. Men stil är en unik kreativitet som har rätten att finnas oavsett hur du ser ut. Det händer att människor får elaka kommentarer eller onda blickar bara för att de väljer en stil som sticker ut, som kanske inte faller andra i god smak. I skolan, i våra unga år, börjar man hitta sin stil. Då ska man inte mobba eller se ner på varandra. Och i ett demokratiskt land som Sverige har alla rätt till en egen stil utan att bli kränkta. Men är det inte bra att vi människor har olika stilar, för det sitter ju krydda på livet. Vi kommer att se varandra som positiva förebilder och lära oss saker av varandra. Till sist vill jag tillägga att det jag vill visa med min konst och åsikt är en idé som är dömd bakom det så kallade verkligheten. Tack. Hej allihop, jag heter Sura Lentzi och min debattartikel handlar om kvinnors rättigheter. Omkring 1500 kvinnor ser attackeras varje år enligt ISIS Survivors Trust, står på Metro-tidning. I Afghanistan och Indien kastar man en träffande syra på kvinnans ansikte så att det pratas om det. Detta gör män, till exempel kvinnan vill skälja sig för att hon blir misshandlad av honom eller så att han tar droger. Orättvisan är i Saudiarabien.
som är det enda landet i hela världen som har ett lag som säger att kvinnan får inte köra bil. Den 26 oktober 2013 körde Saudiarabiens kvinnor bilar för att visa att de kan köra bil och att de måste få göra det. Men myndigheterna i landet manade kvinnor för att göra det. Den som bryter mot lagen kan räkna med att bli bestraffad, enligt den brittiska kanalen BBC. Det finns till och med pappor som gifter bort sina döttrar som är under 18 år. Och om tjejen vägrar så slår man henne och kallar henne för hora och har förstört familjens heder. Eller så i värsta fall måste hon avrättas. Jag är emot denna handling eftersom Gud har skapat kvinnor och män lika värda. Båda är ju människor, så varför har man satt större värde på männen än kvinnorna? Det är en kvinna som har fött dig, tagit hand om dig när du var liten. Utan henne skulle du inte finnas. Även alla människor i hela världen skulle inte finnas. Så varför blir hon orättvist behandlad i vissa länder? Hej, jag heter Sara och min åsikt är sänk priserna på kollektivtrafiken. Ska miljövänligt verkligen vara dyrt? Kollektivtrafiken har blivit för dyr både i Sverige och den övriga världen. Vilket undersökningar i olika storstäder visar. Samtidigt diskuteras att miljön blir allt sämre, att det släpps ut mycket miljögifter och så vidare. Då tycker jag att det är en självklarhet att man borde åka kollektivt istället för att ta bilen. Men tyvärr är biljettpriser dyra att många bilister inte anser att det är värt att ställa bilen och ta tåget. Om man verkligen brydde sig om miljön skulle man inte sätta så höga priser på det som är miljövänligt. Priset på kollektivtrafik är inte så mycket lägre än vad bensinförbrukning kostar för en hel månad. För er som inte förstår vinsterna med att åka kollektivt kan jag säga att tunnelbana och bil är helt olika saker. Både utseendemässigt och funktionellt. Tunnelbanan släpper inte ut giftiga avgaser eftersom att de drivs på el. Därför ska alla uppmuntras att ta tåget. På så sätt minskar utsläppet av miljögifter. Genom att sänka priserna och bygga ut kollektivtrafiken och satsa pengar på den skulle plankningen minska. Vilket i sin tur gör att färre människor klagar på de som plankar. Även pengarna som går förlorade på grund av plankningen skulle kunna tjänas tillbaka igen. Enligt www.planka.nu har SRD känt att plankningen har ekonomiska orsaker. Och tänk på alla bilolyckor som sker varje år. De skulle minska när resenärer ställer bilen hemma och istället tar tunnelbanan. Tyvärr är det inte så i dagens samhälle. Man väljer att ta bilen istället eftersom att det är det snabba och smidiga alternativet. Bilen står ju ändå där. Och man anser inte att det är värt att ta tunnelbanan. En lösning är ju att det kan bli inkomstbeprövat. Pensionärer och ungdomar åker billigare, men de med låg inkomst då. För att minska plankandet anser jag att man anpassar det slutgiltiga priset för kollektivtrafiken utifrån inkomst. Jag uppmanar alla att protestera mot kollektivtrafikens priser. Det måste bli billigare att åka miljövänligt. Tack. Hej, jag heter Akram och min åsikt handlar om jämlikhet. I Sverige tjänar de flesta kvinnor mindre än män, fastän de gör samma jobb och har samma kompetens. Det är också så att män härskar i toppjobben, som till exempel i privata företag och kommunstyrelser. För det första, i kommunstyrelser är 7 av 10 ledamöter män, alltså ett mansdominerat jobb. Oftast har män och kvinnor olika perspektiv om vad som behöver ändras. Därför är det en vinst att ha fler kvinnor så att vi får jämlikhet mellan könen. För det andra, om kvinnor är ensamma försörjare, hur tror du ekonomin går? Inte uppåt kan jag säga. Jag påstår inte att kvinnor är fattiga eller har det svårt, men tänk hur mycket enklare det skulle bli för dem om arbetsgivarna och lönerna var mer rättvisa. Samhället förändras inte över en natt, bara för att man satsar mer på kvinnor. Men så som det är nu är det inte okej. Och det handlar om olika möjligheter för alla. Det jag menar att vi inte ska underskatta kvinnor. Jag uppmanar alla kvinnor att kämpa mot orättvisa. Du ska slåss om möjligheterna män tar tillvara på, för du har rätt till dem. Du kan inte göra allt, men oavsett om det är en liten bit av pusslet är det fortfarande en förändring. Näringslivet kommer bli bättre, för just att kvinnor har olika syn på saker och ting än vad män har. Du kan inte göra allt, men om alla är lite. Ni är nyckeln till framgång och måste inviga låset.